Jag har mikrofon på mig så du vet det. Ja, men det styr med en visa. Ja, okej. Okay. Nu håller de på att ändra. Då kan de ändå inte sända det. Det är bra. Det är smart. Jag kommer vara så bra på träningen idag. Kolla här, första bytet. Assist! Ass! Ensam! Simon Ulf Edvinsson. Vinner gråa igen som vanligt. Alltså jag har så ont i nacken. Kan ju vara för att jag tog 125 i bänk idag i och för sig. Det gör visst. Jag tog 122,5. Jo, fråga Grönlund. Sitt! Nej, men det är fan det. Han fick ju en puck här bak. Det gjorde jätteont, vet du. Sjung då. Sjung något. Puck på pungen. Puck på pungen. Ja! Träffa mål! Fan! Fötter! Bakom, Simon! Bakom! Det var ett tufft byte. Jag blev lite andfådd precis. Det är därför jag flåsar. Inget farligt. Det är fullt normalt. Det blir så när man möter Joel och dem här. Han bara fortsätter jobba här killen. Kör vi ett byte till här. Det funkar att åka runt mål också Joel! Åh! Shit! Få igång publiken. Jag har mikrofon på mig. Nej. Jo. Så pinsamt. Jag har varit jättedålig idag också. Det är som vanligt då. Ja. Det är ingen skillnad från igår. Men ändå liksom. Har de filmat hela träningen så det har varit skitdålig. Har du gjort något roligt då? Jag försöker vara rolig men jag tror inte jag är rolig. Det säger tjejen hemma i alla fall. Hon bara, du är så jävla tråkig. Du har någon god sång eller någonting? Ja, jag vill leva alla dolcher. Åh. Visar han ens övningen eller? Går vi... Ja. Du, visar han övningen eller sa han bara någonting? Jag vet fan. Men han visar inte övningen va? Jo, det är bara att vi spelar ut och sen går. Jag vet inte om vi går 3-2 eller vad. Jaha, bara fram och tillbaka hela tiden? Ja. Tror jag vet inte fan. Vis! Ja. Lås då. Hör! Nu ska jag snyta mig så nu kanske inte vill lyssna. Ni är mitt själv. Nej. Jag spelar in en dokumentär. Det börjar imma igen här nu. Svettigt. Du, nästa sommar så kommer jag vara starkast i gymmet här. Kolla här. Närmast ribban. Ta en puck. Ni kan fortsätta grabbar. Man får inte gå förrän man sätter. Slut.